Den här tavlan av målvakten El Montoya. Det är en tavla, det är det. Och det var första målet också, kom till på en tavla. Men vi skapar de här tavlorna. Sverige tvingar fram de här tavlorna. Tiden, vi gör ju ett underbart jobb när han jagar ner bakom målet. Tvingar Montoya att välja en väg. Väljer ju fel väg givetvis. Och så blir det mål. Så att man kan säga att det är misstag. Men det är också ett misstag som är sensatt av Tedenby helt och hållet. Jättebra gjort. Tedenby till Marcus Kryger. Marcus Kryger som kom alltså på vardagsmässig afton samma dag som Sverige.